Felix recenserar. Min YouTube-karriär är över. Felix recenserar, lärare respekterar. En av skådespelarna från klassen har gjort ett diss track så förödande att jag vet inte hur man ska svara på det. Snormaterial från SVT så att tittarna blir fyra. Aj fan, där fick du mig alltså. Det räcker med din dialekt, du behöver inte svära mot det. Fjanton är ett tåligt namn. Hur känns det när Gumbo grillar dig? Ey, hur känns det när Gumbo grillar dig? Nej, det känns inte bra alltså. Man vill ju gärna svara med ett eget diss track, men fan vad man inte vågar efter den där bangern. Så jag får väl hålla mig till det som jag är bra på. Sno material från SVT så att tittarna blir fler. Klassen-serien har bara fortsatt växa sedan vår förra recension och är nu stadigt på väg mot 100 avsnitt. De har startat både Klassen Extra och Klassen bakom kulisserna för att mjölka möget ännu mer. SVT satsar uppenbarligen starkt på serien och det är väl egentligen förståeligt med tanke på hur populär den är. Men frågan är hur långvarig succén kommer att vara. Sen säsong 2 börjat släppas har inte SVT gått ut och skrytit om sina tittarsiffror på samma sätt som de gjorde med den första. Men om man ska gå efter den danska versionen som nu är uppe i säsong 6 och som enligt SVT fick en sämre start rent tittarmässigt, så lär vi få dras med Klassen i några år till. Och jag lär få dras med önskemål om att recensera flera avsnitt av Klassen i all evighet. Så låt oss stilla de önskemålen lite grann genom att kolla på flera avsnitt av Klassen. Vi börjar med avsnittet Oscars hemlighet som kastar oss direkt in i en lektion i datorkunskap där läraren har problem att logga in på sin dator. Filippa, du har väl kört mycket dator. Kan du pröva att logga in? Kört mycket dator? Nog för att läraren ska vara tekniskt handikappad, men det här får det ju låta som att dator är ett spel. Jag har ju snart kört ut hela dator. Alltså, vilken spelupplevelse. Det var ingen annan som ställde upp, så att... Så nu får tjejen från rum 213 repliker till slut. De såg väl dåligt de andra skådespelare och tänkte, vi kan ge henne en chans ändå. Dubbelklick, ja. Så. Kolla hur lite hon skrev in. Hennes användarnamn och lösenord kan inte vara mer än 3 bokstäver. Det första läraren gör när han loggat in är att gå in bland hennes personliga meddelanden. Det verkar så i alla fall. Han bara klampar rätt in i hennes inkorg. Då står det så här: om jag skulle välja en kille, skulle jag välja Magnus från... Okej, ett par frågor här. 1. Vem skickade meddelandet till vem? Det finns inget som indikerar om det är ett inkommande eller utgående mejl. 2. Är det här det enda meddelandet som runt 213-tjejen någonsin fått eller skickat? Det står ju meddelanden, men det enda som finns under är det här meddelandet, och inte en lista med alla andra som hon fått. 3. Försöker ni verkligen få oss att tro att det där är en riktig hemsida? De bad säkert någon stackars prao på SVT slänga ihop det här på 5 minuter innan inspelningen. Jag hoppas i alla fall att det var så det gick till, för det är den enda ursäkten jag godtar. Och 4. Varför finns det en liten ruta här nere där läraren kan kommentera? Är läraren inloggad på sitt egna konto ändå? Är meddelandet till honom? Varför skulle en elev skicka vem hon är kär i till sin lärare? Det där är ett exempel på ett meddelande man kan skicka till sin lärare. Okej, så detta är verkligen ett meddelande som hon skickar till sin lärare. Varför? Bara för att det här ska hända, eller? När läraren inser sitt misstag tar Oscar över och fortsätter läsa. Så skulle jag välja Magnus från parallellklassen. Han är helt klart den sötaste och han har så gulliga smilgropar. Alla de andra eleverna kan ju hur lätt som helst läsa det själva från duken. Men de gör ändå en stor grej av att det är Oscar som läser det. Oscar var skitstörig. Alltså jag såg ju på Filippa att hon blev ledsen. Ja, på samma sätt som man såg hur uppenbart sur du var. Om blickar kunde mörda alltså. Sen klipper vi till reklam för Santa Maria Tortilla Pizza. Aj, SVT. Kan inte fatta att ni missar det. Dock, kan inte fatta att det är en grej heller. Tortillapizza. Det låter ju fucking skitäckligt. Så det var ju tur för SVT att inte vara reklam som funkade i alla fall. I alla fall, Isak går in i hacker-mode för att leta upp något pinsamt om Oscar som hänt. Och söker på Oscar Reimers pappa, affärsman. Alltså kom igen, som att han skulle hitta resultat sådär. Hitta personen i min klass pappa, och förresten, han är affärsman. Alltså, det är inte så Google funkar för fan. Jag hoppades på att hitta ett pinsamt foto på Oscar när han var liten. Och därför sökte du efter hans pappa. Alltså, vad fan tänkte du där? Isak hittar en förödande artikel om Oscars pappa. Framgångsrik affärsman i konkurs. Men kollar man noga så ser man att fönstret var öppet i bakgrunden redan från början.
Klassenteamet har uppenbarligen inte blivit bättre på att fika hemsidor sedan de 10 första avsnitten vi kollar på. Fyndet gör Isak så exalterad att han bara lämnar sin dator i klassrummet och går iväg för att konfrontera Oskar. Ja, vad vill du? Jag vill att du ska sluta vara taskig mot Filippa. Kryp tillbaka till din datorhåla. Ja, alla vet att riktiga datornördar bor i små rävgryten, även kallade datorhålor. Isak visar artikeln om att pappans företag gått i konkurs, men Oskar försöker förneka att det är hans pappa. Håll käften. Sluta upp med ditt piss. Jag håller käften om du säger förlåt till Filippa. Ja, men vad fan då? Ni kan ju inte klippa bort så där. Jag försökte faktiskt läsa det där arbetet om apelsinjuice i bakgrunden. De hinner dock knappt tänka på hur mycket de hatar varandra innan det blivit dags för hemkunskap. Skolans budget är inte jättestor, så att ni arbetar i grupp. Tänk också på att ni hushåller med de dyra kryddorna. De dyra kryddorna? Ja, vi brukar göra alla rätter med 1 kilo saffran, men nu har vi fått sänka budgeten lite. Ja, det hade ju inte varit kul om folk hade fått reda på att vi var fattiga. Jag tror Oskar fattade hinten. Va? Tror du? Ja, jag hörde ju vad Isak sa och jag fattar vad han menar. Ah, så du kan det svenska språket? Det enda som krävdes för att fatta vad han menade. Förresten, kolla hur Maja här bakom direkt börjar kolla på Oskar som att hon vet att han inte har några pengar. Ja, det hade ju inte varit kul om folk hade fått reda på att vi var fattiga. Anta att hon har gjort samma research som Isak, för det kan ju inte bara vara dåligt skådespel. Jag hoppas också att alla har tvättat händerna. Ja, vi kör. Hon där får nog tvätta igen. Rum 213-tjejen blir dock utan grupp och får vara med i Oskars grupp. Förlåt. Det är okej. You have my approval. Så skiten löser sig typ direkt. Snacka om 10 bortslösade minuter av mitt liv. Och avsnittet avslutas med att Oskar smsar sin pappa för att fråga om de verkligen förlorat 10 miljarder. Så pappan har inte ens berättat för Oskar om deras livssituation trots att det var en jävla googling iväg. Och det enda han skriver tillbaka är... Ja, så han sköter det riktigt snyggt. Men okej, det där var Oskars hemlighet. Gillar verkligen att Isak spelar som att han lyckas hitta en stor konspiration eller något. Hade fan velat se honom i en gravallvarlig friller som en grävande journalist. Jag visste det. Den där killen i min klass fikade månlandningen. Det är dessutom så jävla dumt att Isak ska vara en white knight som står upp för rum 213-tjejen genom att själv mobba skiten och Oskar för att han är fattig. Så jag antar att sens moralen är, så länge du mobbar någon som förtjänar det, så är det helt okej. Okay. Vi går vidare till nästa avsnitt, inte till salu, som handlar om den här gula bilen, som absolut inte är till salu. Nej, det handlar om Stella som fått en rik styrpappa. Han är så rik att han köpte upp alla gula bilar i landet för att orsaka folk att slå varandra var han än kör. Han kan liksom samla alla sina vänner och köra runt kvarteret där någon han ogillar bor och få den personen att slå ihjäl sig själv. Även om det här låter som drömstyrpappan för alla oss andra, så är inte Stella nöjd. Hon tycker att surfplattan han gett henne bara känns som en muta och gnäller om det till Linus, som inte alls köper hennes resonemang. Om min styrpappa hade köpt massa grejer till mig hade jag tyckt var en kvint. Nu bara ger han mig kärlek och stöttar mig i vårt och tårt. Vad fan ska jag ha det till om jag inte har en sproilans ny iPad? Stella bryr sig så lite om surfplattan att hon bara ger den till Linus. Men mitt när Stella koncentrerar sig stenhårt under ett parti finns i sjön ringer plötsligt hennes riktiga pappa och frågar om surfplattan. Surfplattan? Stella får panik och springer för att ta tillbaka surfplattan från Linus. Och det tar så lång tid att ta sig till klassrummet att klassen hinner med ett jävla dansparty i korridoren innan hon är framme. Var det verkligen den mest passande inklippsbilden just nu? Med tanke på att många av de här karaktärerna satt och fucking spelade kort för 5 sekunder sedan. Jaja, Stella konfronterar Linus som sitter och kollar på något så hemskt att SVT fick censurera det. Man undrar ju vad det kan ha varit. Jag har en liten gissning. Stella ber om att få tillbaka surfplattan eftersom att hon nu ångrat att hon gett bort den. Men Linus vägrar. Jävlar ja, läraren går ju verkligen in i beast mode direkt. Slå vad om att han gör så här varenda gång han går in i ett klassrum, oavsett om någonting händer eller inte. Han bara, upp, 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 upp! Aha, ni gjorde ingenting. Ja, men okej, då kan vi börja lektionen. Släpp in! Det är min! Oh shit, han sa nästan I-ordet. Läraren ber Stella förklara vad som har hänt. Det är varje gång jag kommer hem till pappa så får jag dåligt samvete för att jag vet att han skulle aldrig ha råd. Vet du, jag tror inte Stig är svartsjuk på din styrfar.
Okej, så first name basis här. Anta att han känner pappan. Och hur vet han att styrpappan inte är någon av avundsjuk på? Du, jag råkar veta vilket jävla rövnysten han är. Så bara strunta i det. När jag tänker efter så skulle nog pappa aldrig köpa mig en surfplatta. Även om han hade råd. Jag glömde ju nästan där att han hatar mig. Jag får inte ens mat fast han har råd med det. När Linus förstår varför Stella går bort surfplattan lämnar han tillbaka den och alla blir vänner igen. Yay, vilken tur det löste sig. Ännu ett avsnitt som var fullkomligt slöseri med min tid. Nästa avsnitt heter Första kyssen och handlar om Linus, mattemästaren. När jag ser ett tal framför mig liksom, så är det ju flera olika siffror. Och så fokuserar jag just på det talet. Och så lämnar jag det andra borta liksom. Och sen så när jag räknar ut exakt det, så tar jag det. Och så liksom sitter jag ihop dem. Okej, jag fattade ingenting av det där. 1+1 blir liksom 100, så det fattar mig själv. Så man får tänka lite. Man får tänka lite. Ja, det hjälpte mig ju verkligen att fatta. Den här tjejen som heter Amanda är sjukt imponerad av Linus matteskills. Du är så himla bra. Du är liksom naturbegåvning när det gäller matte. Vad fan hände där? Duckan får en jävla fluga eller? Det är liksom naturbegåvning. Linus tror att Amanda är intresserad av honom eftersom att hon bjuder hem honom för att få hjälp med matteläxan. Hur gör man? Hånglar man? Wow, sakta i backarna. Bara för att hon sa att du var bra på matte så betyder det ingenting. Vad fan tror han liksom kommer hända? Vad blir det här? Det blir 22. Oh my god, du är min fucking hjälte! Hångla ihjäl mig nu! Efter en kort mellanjingel, vänta. Tortilla pizza igen. Det är ju exakt samma bild som innan också. Alltså, vad fan tänkte de? Jaja, efter en kort mellanjingel springer Linus för att få råd av Elias. Efter skolan så ska jag hem till Amanda och plugga. Nice! Fan vad nice att plugga. Lägg den mannen! Eftersom Elias är den enda killen i klassen som varit i ett förhållande vill Linus ha lite hångeltips från honom. Kan jag inte få dig? Nej, absolut inte. Jag tror du ställer upp! Ja, fan dålig bästa vän som inte tänder sina gränser för vad han är bekväm med. Elias, om du hade dus hade jag kysst dig direkt! Det ser ut som att han är på väg att skratta efter han sagt det. Så jag vet inte riktigt om jag tror på det. Linus ger sig dock inte. Fan, jag missar, så hoppas inte det här är tagningen de använder. Snälla! Vadå? Vad är det? Ingenting. Kolla, jag ska antagligen kyssa Amanda idag. Nej! Lite nice. King! Så lägg av. Men med hjälp av lite gammalt hederligt grupptryck så går Elias med på det. Kom igen. En gång. Killa, kusten är klar. Så kusten är klar igen. Åh, de är så söta. Var det bra? Nej, det sög. Vad gjorde det? Det är ju nästan som att en kyss inte är så nice när den ena parten uppenbarligen inte vill det. Trots den där katastrofen känner sig Linus redo. Jag är redo för kyssen. Jävlar, han verkar ju vara redo för kickbike-VM också. Eller vänta. Hallå, ge tillbaka min kickbike! Jag tror jag hittade din kickbike, Maja. Ja, kickset. Snygg du. Säg inte det till henne, bara tips. Hej Amanda, vad söt du är. Hej Amanda, vilken fin tröja du har på dig. Egentligen, vem fan gör sådär? Står över på vad man ska säga när personen man ska säga det till kan komma när som helst. Titta, hon kommer ju nu. Hade hon varit där en sekund tidigare hade hon hört att han pratade med sig själv om hur snyggt något jävla kex är. Dejten går dock inte riktigt som Linus tänkt sig. Alltså, jag har redan bestämt min kille och... Hej då. Hej. Skit också. Hon hade ju knappt hunnit iväg, så hon lär ju ha hört det där. Det blir alltså inget hånglande med Amanda för Linus, men han är lika glad ändå. Men jag har fått min första kyss. Ändå bra att han kan se det från den ljusa sidan. Nästa avsnitt är lögnen, som börjar med att Amanda går in i klassrummet 2 gånger på raken. Det här borde ju verkligen gått för resten av avsnittet. Tydligen är det Oscars födelsedag. Men varför i helvete svarar han med högtalare om man nu skäms över det och inte vill att resten av klassen ska höra det? Oskar, fyller du år? Är det sant, Oskar? Fyller du år? Varför reagerar han som att det är det mest otroliga som hänt? Va? Fyller du år? Det gör ju ingen av oss andra. Hur känns det?
Oskar ljuger om att han ska ha en stor fest på sin pappas båt som ingen i klassen är bjuden till. Men lögnarna slutar inte där. Mitt när det här gänget sitter och pratar korpenfotboll. Då måste vi vinna. Ja, det går ju helt kallt. Vinner inte nästa match så ligger vi dåligt. Då är vi inte. Får de syn på Oskar och vill veta mer om hans födelsedag. Jag fick en ny mobil. Men var det allt? Vadå var det allt? Alltså, en mobil är rätt så jävla dyr. Fucking bortskämda unge. Så för att inte verka fattig så brer Oskar på med ännu fler grejer han fått. Alltså jag fick en ny tv till mitt sovrum. Alltså jag har inte riktigt fått alla presenter än. Men alltså det är saker jag önskat mig. Och jag brukar få allt jag önskar mig av pappa. Det kanske är därför hans företag gått i konkurs. Sen har jag, det är en present som inte riktigt har fått den. Det är kärlek från mina föräldrar. Vänta fortfarande på den. Nej, det är en resa till England, så lite bättre än kärlek för sina föräldrar, am I right? Men hackern Isaac tror inte riktigt på Oskars historier eftersom att han vet hur det egentligen ligger till. Killa, det är något ni inte vet om Oskar. Vadå? Alltså, återigen skådespelar han som att han ligger inne på en stor konspiration, men det är bara att Oskars pappa är fattig, alltså for fuck's sake. Isaac berättar för gänget om Oskars mörka hemlighet och de går till klassrummet för att konfrontera honom. Du bara går runt och liksom ljuger om att du är rik så. Egentligen har du liksom inga pengar. I fattiglapp. Kommer ni ihåg när Maja sa? Alla hatar inte dig. Bara de du har pratat med. Nu har alla träffat honom. Och alla hatar honom. Killarna mobbar Oskar så hårt att han springer ut ur klassrummet. Med Stella hack i häl. För hon är den enda som bryr sig om Oskar. Av någon anledning. Vi har inte en enda krona. Och alla familjer har ju sina problem. Ja, men jag vet inte riktigt om alla familjer har ett vi har förlorat 10 miljarder problem. Och det är ju ingen som bryr sig om pengar. Stella är fan inte bra på att rösta. Det hon säger här motbevisades ju för 10 sekunder sedan. I fattlopp. Det är som att man skulle säga, ingen bryr sig om hur bra du sjunger till en sångare som precis blivit utbuad på scen. Stella menar ju egentligen att Oskar inte behöver ljuga om hur rik han är eftersom att de egentligen inte bryr sig om pengar. Men det kommer fram så där med tanke på att vi precis fick se bevis för motsatsen. Och att innan, när de faktiskt trodde att han talade sanning, så behandlade de honom annorlunda bara för att han hade mer pengar. Hon lyckas i alla fall övertala Oskar och gå och erkänna att han ljugit. Följer du med då? Ja, det är klart. Jag tror att du har blandat ihop det där. Det här betyder ja och det här betyder nej. Men bättre lycka nästa gång. Ja, jag. Det är lugnt. Men du, förresten Oskar, vi ska på bio ikväll. Ja, vill du hänga med? Vänta lite, han har väl för fan inte råd med det. Fucking första ni säger till honom efter att han har sagt att hans familj är i ekonomisk kris. Ja, jag vet vad du behöver. Popcorn till överpris. Nu hade ju avsnittet blivit så mycket bättre om de ljög som hämnd och man får se Oskar stå vid biografen ensam och vänta på de andra som aldrig kommer. Och det var bara därför de var så lugna med att han ljög helt plötsligt. Men nej, det gör de såklart inte. Avsnittet bara slutar här efter. Nästa avsnitt är Härmapan som inleds med att ett gäng tjejer ledda av Emilia står och dömer alla andra på skolgården. Har du sett den här jackan? Den är så 2005. Levde du ens då? Eller är 2005 så länge sedan nu att de börjat läsa om det på historien i skolan? Men mitt i deras dagliga mobbingrutin så händer det här. Hej! Ja. Vad håller du på med? Ja, nu är det typ vissa som har börjat härma min stil. Du får gå hem och byta. Jag vet inte riktigt om en random blå tröja från typ H&M räcker för att det ska räknas som din distinkta stil. Det är typ som att jag skulle köpa en burk cola och skälla på alla andra som har en likadan. Men vad fan, är din också röd? Nej, du får slänga den direkt. Ursäkta, men jag skickar faktiskt på Snap varje dag vad jag ska ha. Så måste hela klassen följa henne på Snap bara för att försäkra sig om hon inte råkar ha samma kläder som henne en dag. För då blir det hus i helvete. Det är ju för fan inte lite sjukt. Men vad ska jag göra? Ska jag bara slänga tröjan? Jag vet inte, du ska inte ha på den i alla fall. Du slänger tröjan eller så är du inte med oss mer. Ja, vem fan behöver fiender när man har såna här vänner? Så Magda har nu inget annat val än att slänga tröjan. Vänta, vänta. Nu går du tillbaka och lägger den ordentligt i soptunnan. Eller lägger ner den i din väska. Då hade du för fan inte behövt slänga den. Alltså mamma kommer bli skitsur om hon får reda på att jag slängt tröjan. Men hellre än att missa mina vänner.
Och sen lite glad musik på den där egentligen sjukt sorgliga repliken. Och ja, även tortillapizza igen. Någon vill verkligen sälja de där jävla tortillapizzorna. Senare i klassrummet kommer Magda in utan tröjan. Men det räcker inte för att göra modepolisen nöjd. Vad stirrar ni på? Stirrar ni på? Ska du börja härma mig? Ska du börja härma mig nu? Det här pågår på riktigt i nästan en minut. Har du fått henne att göra sådär, Emilia? Har du fått henne att göra sådär, Emilia? Vi fattar poängen rätt så snabbt. Men Maja ser att det sker orättvisor i klassrummet och slår till. Jag gillar visst inte att bli härmad. Vet du vad? Det är inte jag heller. Du gillar visst inte att bli härmad. Vet du vad? Det är inte jag heller. Alltså hon förstörde verkligen hela grejen. Ja, jo, för det var ju ett så hilarious skämt till att börja med. Alla skrattar åt Majas kupp och Emilia blir sur och går iväg. Så på rasten går Magda och Emilias hejdukar för att prata vett igen. Vi skrattar ju bara åt Maja. Hon är så konstig. Men va? Vad menar ni? Du kan försöka vara lite trevligare. Så kan det bli roligare att gå i skolan. Vi är dina vänner, Emilia. Ja, men då får ni bevisa det. Vi ska lära Maja en liten läxa. Alltså Emilia är ju verkligen skolans maffiaboss. Ibland måste man sätta sig lite respekt. Så vad ska de göra mot Maja nu? Klippa av hennes fingrar, skendränka henne, kidnappa hennes familj? Nej, de ska kasta lite vattenballonger på henne. Ta vattenballonger. Åh nej, där har vi honom. Felix recenserar, lär dig respektera. Jag försöker respektera, men det är svårt när man kollar på klassen. Distrack-killen snor åt sig några vattenballonger och efter ett par sekunder har plötsligt alla varsin vattenballong. Hur fan gick det till? Det såg inte ens ut att vara tillräckligt många i den där spannen för att räcka till alla. Men vänta, vad har du fått tag i den? Oh, jag hittade den i soporna. What the fuck? Kolla vad jag hittade i soporna. Ja, det är bra att börja dumpsterdiva i tid. Plötsligt så attackerar alla Emilia och Maja. Man ser dock att det här antagligen inte var första tagningen, för det finns redan ett handavtryck på dörren här. Men okej, skitbra scen och skitbra avslut på det här avsnittet som absolut inte ledde någon vart överhuvudtaget. Det börjar liksom att handla om att, ja, shit, du har samma tröja som mig, och sen bara kastar de vattenballonger på varandra och allting är löst. Vi går vidare till nästa avsnitt, klasskassan, och hoppar rätt in i ett klassmöte relaterat till en skolresa. Så behöver vi betala för det. Och jag har inte fått pengar från vissa, bland annat Delinus. Var är lärarna just nu? Det här skulle lika gärna kunna vara lite illegal pengaindrivning som hon håller på med på rasterna. Linus tar dock inte att bli utpekad så bra. You're talking to me? Va? Jag vet att du har dem! I know you have them! Give my money! Linus, I know you have them! Den här scenen får du känna som att de bara gav skådespelaren 20 ton socker och bad honom improvisera ett jävla meltdown. Och han fucking levererar alltså. Min plan är att springa runt i klassrummet och tramsa, för då glömmer alla bort att jag inte har betalat. Nej, snarare tvärtom. De kommer aldrig glömma din sjuka överreaktion. Pam, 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 pam! Pam, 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 pam! Kan du sitta ner? Okej, jag tar tillbaka det jag sa om 20 ton socker innan. Det var nog 20 ton av en annan vit substans. To be a bumpy, bumpy night! Alltså på riktigt, var fan är lärarna under det här? Hur som helst, klassens inkassoansvariga får näsblod så in i helvete efter att Linus slått henne. Typiskt Linus. Linus försöker be om ursäkt och berätta som det är för inkassotjejen. Men hon bryr sig inte. Inte mitt problem att du är fattig. Så för att få lite hjälp skriver han till Elias med den här uppenbara kopian av Nellys Hot in Here i bakgrunden. Ja, SVT:s bibliotek med royalty-free versioner av kända låtar har uppenbarligen inte uppdaterats sedan 2002. Elias har i alla fall en idé som han tror kan hjälpa Linus. Säger att det är jag som inte har råd. Ja, men ingen kommer ju köpa det efter Linus meltdown. Verkligen alla fattar vad det handlar om. Men Elias kör på den planen ändå. Men om jag inte har råd ska jag inte följa med. Jag trodde Elias hade massa pengar. Jag tycker det är coolt av honom att säga det. Coolt. Ja, det är ju ett sätt att beskriva det. Linus tycker dock inte det känns bra att ljuga och erkänner att det är han som inte har pengar. Det är jag som inte har råd. Och liksom, jag gillar ändå inte att bada för jag får så himla ofta vatten i näsan och så kräks jag. Vad fan var det för jävla reaktion de klippte in på det? Haha, det var mig det roligaste jag hört! Och så får jag grönt hår på grund av kloret.
Det är så jävla tydligt att de fejkat reaktionerna på detta. Liksom mer tydligt än vad det vanligtvis är. Liksom kolla i bakgrunden här medan han säger det. Alla sitter som fucking stone faces. Sen klipp till att de skrattar röven av sig ett separat klipp. Och sen direkt tillbaka till stone faces. Sluta. Vi kan bara använda klasskassan. Och det är såklart lösningen. De tar pengar från klasskassan för att betala för badhuset. Behövde ni verkligen ett helt jävla avsnitt för att komma fram till det? Och återigen, vad fan är lärarna under allt detta? Inget av detta hade ju antagligen hänt om det funnits en lärare i rummet som kunde styra upp det. Om vi inte använder klasskassan när någon i klassen behöver den. Skulle du säga något eller? Så är det ingen klasskassa. Ja, tog ett tag och buffra den repliken här. Efter att allt är löst kommer några andra i klassen fram för att hylla Linus som den hjälte han tydligen är. Tack för att du ställde upp och fixade det där med klasskassan. Alla har inte gått över med pengar som jag har liksom. Vänta, vad? På vilket sätt var det ett passande svar på det han sa? Snubben som tackar honom verkar också jävligt förvirrad över vad fan han menade. Sen går i alla fall gänget mot horisonten och pratar om... Man äter en hamburgare. Hamburgare av någon anledning. Och sen är avsnittet slut. Nästa avsnitt är nytt kärlekspar och redan en sekund in är det ett jävla haveri. Vad tycker du om killarna? Ja, de råkade klippa in samma replik två gånger på raken. Direkt efter det tar den här tjejen sitt hår bakom örat och i klippet efter är det inte där längre. Det här avsnittet börjar ju verkligen bra. Alba och den här andra tjejen pratar om killar, om ni då missar det trots de två replikerna. Men typ långa killar. Bruna ögon tycker jag är snitt. Ja, typ såhär stora ögon tycker jag är jättefint. Mycket muskler. Inte så för mycket, bara så lite. Plötsligt avbryter Maja dem. Alltså, jag kan hitta min grupp. Fan, inte mycket hon kan hitta. Varken sin grupp, sitt tuggummi eller sin kickbike. Någon speciell ni gillar? Nej. Bitch, please. Kom, jag säger det bara. Alla vet redan det. Vadå? Självklart är Alba fortfarande kär i Elias, så titeln Nytt kärlekspar är ganska missvisande. De har ju varit en grej sen fucking avsnitt 2. Skulle inte riktigt kalla det nytt. Ja, jag är kär i en kille, men... Vänta, hörde ni i bakgrunden? Kille, men... Det kan vara lite svårt att höra i vissa högtalare eller hörlurar, men man fucking hör hennes mage kurra här. Kille, men... Får de ingen mat under inspelningen, eller? Vet han om det? Nej, såklart inte. Fast det gör han väl visst. Ni var ju uppenbarligen intresserade av varandra innan. Maja vill dock skynda på processen och lura dem båda att mötas upp medan Maja står och spionerar från ett klassrum. Man skulle kunna kalla henne för... Miss Bayern. Men då hade man varit dum i huvudet. Gillar förresten den avancerade hänga-gubbe-sessionen i bakgrunden här. Det krävs en speciell sorts douchebag för att välja ordet hyponeurokostiska diafragma-kontravibrationer. Personer som valde sådana ord när man körde det i skolan ville man ju fan bara slå. Titta på mig, jag kan ett långt ord. Bara fart fucking helvete. Elias och Alba träffas, men inser väldigt snabbt att det är Maja som lurat ihop dem. Ja, men så måste jag gå och spela lite fotboll. Ringer. Hej, mamma. Det här var det mest pinsamma jag har varit med om. Wow, och då har du ändå varit med i flera avsnitt av klassen. Nu ser det ju hopplöst ut för det nya kärleksparet. Men efter att de gått och tjurat lite så smsar de varandra och allt blir bra ändå. Det krävdes ju knappt någonting alls för att de skulle ändra sig helt plötsligt. Alltså ärligt talat, detta är superdumt. Ja, jag håller med. Och där var också avsnittet slut. Vi går vidare till avsnittet Please Oscar som inleds med det här. Alltså what? Jag vet. Liksom allt här borta. Allting, alla fina. Alltså, där. Ja. Emilia hör när de pratar om mirakelkrämen och vill ha burken för att kunna imponera på Elias nu när han är ihop med Alba. Men alltså det är sant, jag känner mig liksom som en ny människa. Alltså om jag blir en ny människa så kanske Elias blir intresserad av mig igen. Ja, det lär väl vara det som krävs, att du är en helt annan person. Typ Alba. Alltså jag fattar inte varför Emilia vill ha den burken. Alltså det var jättekonstigt. Fast du stod ju själv nyss och var skitimponerad av Oskars höj. Alltså, what? Jag vet. Så du ville väl också ha den? Oskar är dock inte villig att låna ut den till Emilia. Nej. Nej, men ge mig sorry. Burken. Så hon får dra till med drastiska metoder. Men, vi har ju ett särskilt band. Hon börjar ju för fan nästan skratta när hon säger det.
Förresten, gillar hon naturligt killen i bakgrunden hänger. Det ser ju inte lite smärtsamt ut. Hans knogar borde ju vara totalförstörda efter den här scenen. För att Oscar ska gå med på att låna ut den måste Emilia låtsas att vara hans flickvän en dag. Okej, en skola. Alltså hur jävla svårt är det att ta reda på vad det är för kräm och bara köpa den själv? Fast i och för sig, det fanns ju ingen etikett på den, så det är väl omöjligt. Oscar väntar inte en sekund på att börja utnyttja situationen och ber Emilia skicka en slängpuss till honom i klassrummet. Och han tog till slut livet av sig med dynamit. Vänta, vad i helvete pratar läraren om nu? Efter ett tag så träffar hon en annan karl som hette Harry Martinsson. Har de en lektion i hennes familjehistoria eller? Vintern 97 var min exman Rickard otrogen med min systerdotters farmor och det skapade stora splittringar i familjen. Jag hoppas ni antecknar nu för allt det här kommer på provet. Nej, lektionen handlar tydligen om någon författare, så tillbaka till storyn. Så gulligt, alltså det verkar som om Emilia och Oscar är ihop. På vilket sätt var det gulligt? Såg du inte att hon i princip var under pistolhot när hon gjorde det? Bara kolla på hennes min här. Så gulligt. Efter mycket om och men får Emilia krämen. Men hon blir så sjukt prankad, för det finns ju två burkar och hon fick fel. Men ser du inte, jag ser ut som en pizza i ansiktet. Emilia, är du okej? Mm. What the fuck? Elias kommer ju springande från ingenstans som att hans Emilia-alarm satte igång. Alltså, nu känner jag mig ganska dum. Jag glömde ju liksom bort att Elias inte är utseendefixerad. På riktigt? Så hela det här avsnittet var i onödan? Hon säger ju i princip, åh just det, jag glömde ju nästan att hela premissen för det här avsnittet hänger på att Elias ska vara helt out of character. Så det var inget. Oscar inser dock att det inte var okej att tvinga Emilia att bli ihop med honom. Vad ett svin idag. Ha, idag igen? Det har blivit dags för det sista avsnittet vi kollar på idag, killtestet. Även det här börjar ju bra. Där är sladden till fucking myggan. Bra jobbat! Emilia har varit på dejt med någon kille, men är besviken på hans intresse. Han gillar rollspel. Typ springa runt i skogen och låtsas att han är någon alv. Men mitt när de står och snackar skit om killen kommer han bakom dem. Oj, vi har jättebråttom till lektionen. Ja, nu måste jag gå. Men jag vill ju bara slänga ett kramspel i level 10 på er. Sen sätter de sig i en annan del av skolan och pratar om bättre killar. Alltså hans ögon. Mm. De var typ så här, alltså ljusgröna, typ gråa. Alltså. Efter ett tag kommer de fram till att för att hitta den perfekta killen behövs ett test. Så de börjar direkt skissa på det. Man vill inte dejta någon som är dum. Ja, börjar verkligen med det självklaraste av allt. Ska hon liksom fråga killen, är du dum i huvudet eller? Nej. Va? Du klarar första frågan. När listan är färdig går de ut för att testa den. Okej, vad skulle du välja? En aktiv eller en lite mer chill semester? Jag gillar ju typ snowboard och sånt, så aktiv. Oliver svarade 100% fel. Alltså jag förstår mig inte på Emilia. Liksom, det är som att hon kommer från stenåldern eller någonting. Va? Alltså vad fan menar du ens med det? På vilket sätt är det en bra liknelse? Alltså jag fattar inte tjejer. Det är som att de inte ens har uppfunnit hjulet än. Efter ett tag så märker de att ingen klarar testet och kastar det i soporna. Men Isak, som smugit efter tjejerna riktigt diskret och som inte har några problem med att rota i soporna, hittar det. Det verkar inte ha gått så bra för de som har gjort Emilias test, men det kan det nog bli ändring på nu. Vänta, kolla vad det står näst överst. Men inte för smart. Så efter man frågat om personen är dum i huvudet får man fråga, men lite dum i huvudet är det nog va? Isak pluggar in hela listan och när han blir förhörd kan han svaret på alla frågor. Pengar då? Är det viktigt? Ja, pengar är väl inte så viktigt. Det är ju en fördel, så man kan bjuda sin flickvän på dejt och sånt. Förresten, varför har de flera kopior av testet? Om de inte haft det hade ju inte storyn varit möjlig. Emilia slänger väl dessutom den för att hon inte tyckte den funkade. Så varför slängde hon inte alla kopiorna då också? Hm? Trots att Isak svarar rätt på testet vill inte Emilia gå på dejt med honom. Det kan dock inte Isak ta. Jag kände att du var... typ... Du, va? Jag kände att du var... Alltså jag vet inte fan vad det där ska föreställa. Eftersom jag hade rätt på alla frågor på testet så tänkte jag liksom att du kunde se om det funkar fysiskt. Nej, nej, lägg av. Kanske en puss. Hur ska det gå till? Fråga Elias, han kan hjälpa dig. De pussas awkward och Isak avslöjar att han pluggade in testet. Är du helt dum i huvudet så kunde du göra något sånt? Ja, hur gjorde han? Det är faktiskt ganska imponerande att han lyckades memorera så mycket så snabbt. Isak och Emilia skiljs åt som ovänner och sen är avsnittet slut. Men oroa er inte, det här lär aldrig komma tillbaka igen. Som typ allt i alla avsnitt. Så det där var några till avsnitt av klassen.
Det finns inte mycket att säga som jag inte redan sagt om de första 10 avsnitten. Skådespelandet är inget vidare, handlingen är piss, moralkakorna är krystade, de har myggor i bild och gör en massa andra slarvfel. Det är ren skit helt enkelt. Men jag blev av någon outgrundlig anledning väldigt sugen på tortillapizza när jag kollar på det här, så alla avsnitten får 10 av 10. Nu hade man ju önskat att den här serien var slut, men den har bara börjat. Det är 33 avsnitt kvar av den här säsongen och säsong 2 har redan börjat. Så även om jag enbart gjorde klassenrecensioner skulle jag behöva hålla på i flera månader bara för att komma ikapp dem. Alltså jag måste fan sätta stopp för det här innan det kommer en tredje säsong. Och efter den där brutala slakten jag fick innan, Felix recenserar, lärare respektera, så vet jag exakt vad som krävs. Jag tror det är dags för klassen att lära sig respektera. Drönarbilder. Bara för att visa vilken dyr kamerautrustning vi lånat. För vi har fan inte råd med en drönare. Men här är de obligatoriska bilderna i alla fall. Klassen, det är dags för lektion. Vi börjar med något simpelt som typ multiplikation. För tar man er gång och skådespel så blir det tragedi. Och tar man pest, gång och kolera så blir det också nej. Nu är det jag som är magister. Jävla skit. Och ni kommer aldrig komma undan med era brister. För allting som ni gör från första bilden till den sista, får mig och du inombords som missar min gnista. Var på er vakt, för det här är klassens slakt. Ni har aldrig fått en läxa som den här. Sätt er ner i bänken och skär upp er artär. Föräldramötet nästa vecka kommer bli misär. Jag har satt F- på alla avsnitt bara sådär. Ni får alla kvarsittning till nästa århundrade, medan lärarrummet sippar henne om ni undrade. Okej okay, jävla, om ni inte fattat än så. Klassen suger mer än vad jag vågar säga. Klassen suger mer än vad som är okej. Klassen borde inte finnas om du frågar mig. Men ingen frågar mig och ingen bryr sig. Ni har fler avsnitt än vad ni kan räkna. Så kasta Tommy Wiz och börja kräkas. Inte ens ett manus och kan inte skådespela. När Felix recenserar er så får ni en trea. ABC 1, 2, 3, filmis diarré. DEF, ni får F, Felix kan en brev. Skolor inte slutar som det slutar när man inte gjort sin läxa. Inte lyssnat, inte varit på lektionen. Och från ett skådespelare döma kan inte varit på en enda av lektionerna som var på ett schema. Klassen suger mer än vad jag vågar säga. Klassen suger mer än vad som är okej. Klassen borde inte finnas om du frågar mig. Men ingen frågar mig och ingen bryr sig. Klassen suger mer än vad jag vågar säga. Klassen suger mer än vad som är okej. Klassen borde inte finnas om du frågar mig. Men ingen frågar mig och ingen bryr sig. Ska vi köra lite slow motion shots typ? Nej, det behövs inte. Nej, vi vill inte göra att Monty Ventons video ska vara dålig fan. Vi skickar den sämsta för att det kör vi för jag.